Nästa inte helt ovanliga sak som vi vill göra på GitHub är ju det här med att eh, låna någon annans projekt eller fortsätta arbeta på någon annans projekt. Jag tänkte vi tar och kikar på hur det där funkar. På github.com så vet jag att eh, det finns en person som heter eller kallas i alla fall PB76. Patrik Bernardsson tycks det där vara. Patrik Bernardsson har 16 stycken repositories i dagsläget. Vi trycker på hans 16 stycken repositories. Här finns saker och ting som man har gjort. Och här finns en HTML CSS komplett webbsida. Trevligt! Det där projektet vill jag helt enkelt låna och ladda hem som mitt eget så att säga. Jag vill utgå ifrån den här. Så hur gör vi då det? Jag startar Visual Studio Code för Visual Studio Code kan alltid hjälpa mig med allt möjligt. Startar Visual Studio Code och där ser det ut. På Source Control-knappen som är den knappen som vi trycker på vad vi än ska göra med GitHub så finns det här Clone Repository. Det vill jag göra. Jag vill klona ett repository från GitHub. Jajamensan. Vad är det för namn på det här repositoryt? Ja, jag hoppar tillbaka till repositoryt på webbsidan som jag vill ha. Här finns det en knapp där det står Code. Om jag trycker på Code så kommer det upp här en länk och i slutet på den här länken så står det .git. Den här .git är helt enkelt den filen som GitHub-systemet förstår sig på och jag trycker på copy den där URLen till klippborden. Nu har jag kopierat länken till just det här GitHub repository. Så nästa steg är att jag helt enkelt klistrar in länken till det där GitHub repositoryt och trycker på enter. Var vill jag spara det? Ja, vi kan väl säga att det ska lägga sig på skrivbordet. Select as repository destination. Jajamän. Sådär, nu klonar vi ner alltingen och vill jag öppna det här klonade projektet? Ja, det vill jag göra. Och om vi nu tittar i min utforskare så ser vi att på skrivbordet har jag nu en HTML CSS komplett sida nedladdad. Den innehåller filer, den innehåller CSS, den innehåller allt möjligt. Jag kan trycka på indexhtml filen och se att på det här sättet ser sidan helt enkelt ut. Snygg bild och jag har en länk till ett portfolio. Jag har massvis med fina saker. Det här ligger som synes på min lokala dator. Länken till sidan är file och precis på det där sättet gör jag för att ladda ner för att klona någon annans arbete helt enkelt. Om det är någonting som jag vill ändra på den här sidan. Låt oss säga att jag tycker nog att färgvalet är lite si och så. Jag kan då gå in i stilmallen och säga att bakgrundsfärgen på borden ska inte vara den där. Jag vill ha röd bakgrundsfärg på bordet. Sparar den där filen. Nej, jag har sparat filen så dyker det upp en etta på att någonting har förändrats i source control. Så jag trycker på den där. Här finns en förändring på stilmallen. Jag gör återigen ett... Ett meddelande satte röd färg får det bli som commit-meddelande. Nu trycker jag på commit-knappen. Och Sync Changes. Då säger den. Du har inte tillåtelse att synka förändringar till Patricks GitHub-sida. Vill du skapa en fork av den här och pusha det till din fork istället? Forken har vi pratat om tidigare. Om jag utgår ifrån någon annans projekt och vill göra förändringar i någon annans projekt så får jag inte det. Det jag behöver göra är att göra en fork, det vill säga vi hade, om vi har branschkonceptet så utgår det ifrån den här och så kommer det en bransch. Då grenar det sig och vi har originalbranschen och den branschen som jag sitter och jobbar i. Till skillnad från en Fork där vi har originalprojektet och när jag gör en Fork av originalprojektet så dupliceras det helt enkelt. Patriks projekt lever vidare här borta och mitt nya projekt det kan jag då skapa branscher av och göra förändringar och synka. Så i forkfallet så tar jag helt enkelt originalet och delar upp det så att vi har kvar originalet på Patricks sida. Och jag har min egna klon av det hela. Så det jag vill göra är mycket riktigt att jag vill... Jag vill göra helt enkelt en Fork av det här projektet så jag trycker på Create Fork. Så nu skapas en Fork av det här projektet och eh, jajamensan där är det färdigt. Jag kan då hoppa till eh, GitHub-sidan. Vi tar och studsar tillbaka. Här har vi Patricks repository. Jag tar väl och backar tillbaka till eh, mitt repository, Teter Testing. Här ser vi då att eh, jag har HTML CSS Komplett webbsida och det är då Forkat från den där koden, alltså från Patricks kod helt enkelt. Om jag trycker på Komplett HTML CCS sida så får jag upp helt enkelt min version av det. Här ser jag även dessutom min senaste commit som var i CSSen och vi kan då följa den här och ser att för två minuter sedan så var det någon som satte röd färg i CSSen, trycker på den där och här ser jag mycket riktigt att Baddy background Color är röd. Vilket var det jag satte. Om vi tittar på min variant nu och reloadar den där. Så är det en röd färg som är Body Color. Osäker på hur vackert det blev. Förresten, det ska ju inte stå Patriks sida. Det jag vill göra är att gå in i indexfilen och istället för Patricks portfolio så ska det stå eh, Krille där. Så portfolio av Krille och så får det stå Krille där också. Stackars webbsida den här var så fin och nu är den inte det. Jag ser att det är någonting nytt som har dykt upp, någonting nytt som kan committas. Eh, bytade namn. Committar den där och synkar upp det. Där är den färdig. Jag kan då hoppa tillbaka till webbsidan. Går till eh, den här eh, HTML CSS Komplett webbsida som är på Teacher Testing, det vill säga jag. Och här ser jag då att eh, alldeles nyss så på index.html gjordes det en förändring där det var bytade namn som var förändringen. Jag kan då klicka på förändringen och se att eh, i de här så kan jag då få upp en så kallad diff på vad det är för någonting som var förut och vad det är för någonting som har ändrats. Det jag kan se är förändringen är att istället för eh, dokument HTML i stora bokstäver så har vi det som är det gamla i det gröna och det som är det nya i det röda jag har. Eller jag eller Vision Studio Code rättare sagt har då eh, istället för att ha HTML i stora bokstäver så är det HTML i små bokstäver. Allting här är oförändrat tills dess att vi kommer hit ner. Det som är anledningen till att det är så pass stora block som är förändrade här är att eh, eh, eftersom jag använder ett... Eh, min Prettier använder olika antal mellanrum som indenteringen Patricks så blir allting som om det vore förändrade filer men eh, här kan jag se alla förändringar och eh, Grönt betyder nya saker och rött betyder gamla saker. Så på det där sättet så har jag nu här om vi scrollar tillbaka till teacher testing så har jag då tre stycken repositories lagrade här och de här tre repositories är de tre som min webbsida använder sig av och vem som helst kan nu gå in och titta på mina repositories och jag kan då se här att det senaste året så har jag haft 13 stycken git pushar. 13 stycken gånger har någonting lagts till. Jag kan då även se en liten tidsresa på när saker och ting gjordes och till vad som saker och ting pushades. Jag kan då se dessutom här att det här projektet webbtest innehåller till största delen HTML kod. Tech Solutions innehåller också till största delen HTML kod och likaså HTML CSS Komplett webbsida. Skulle det vara så att jag har ett projekt som använder kanske React och HTML och CSS så kommer det att stå flera stycken pluppar här nere med olika saker. Så där. På det sättet i alla fall det får ses som en liten kortad introduktion till saker man kan göra med sitt blanka nya GitHub-konto. GitHub är som sagt ett gigantiskt repository för kod. Oavsett vilken kod det nu råkar vara så kan jag då använda Visual Studio Code om jag har jobbat i Visual Studio Code med mitt projekt. Om jag har ett projekt som jag kanske har gjort på något helt annan idé. Låt oss säga att jag har använt ett, ett C-projekt i Borland C++ exempelvis. Så kan jag då använda GitHub desktop i sådana fall för att skicka upp min kod. Git finns integrerat i massvis med olika utvecklingsmiljöer och fler och fler tillkommer. Git är ett väldigt normalt sätt att arbeta med källkod. Det finns dock några editorer som inte kan Git, kanske för att de var tillverkade i en Git i en tid där Git inte fanns eller liknande och då är det då väldigt praktiskt att kunna använda GitHub Desktop istället för att kunna göra allt som man får integrerat i Visual Studio Code. Annars är det för oss i alla fall som framförallt gör webbsidor så är det Visual Studio Code som är fantastiskt bra verktyg för att kunna göra det här. En sak som jag inte visade var just det här med gitignore. men om du exempelvis använder ett React-projekt eller liknande då vill du garanterat lägga till Node Modules-mappen i gitignore. Du skapar bara en ny tom fil som heter .gitignore och i den skriver du sökvägen till alla saker du inte vill ladda upp till github.com och det kommer då inte att synkas över. Sådär! Jag tackar för mig och hoppas att du har fått ett nytt och blankt intresse i GitHub som är ett fantastiskt ställe att jobba på och lägga sin kod på sina olika webbprojekt på. Tack så mycket för mig. Hej då.